Alltså den är så jävla hårig, det är så jävla vidrig. Så här står jag varje morgon ungefär 3 timmar. Men vems hår är det? Är det ditt egna eller? Det är mitt löshår. Har du hårar löshåret? Ja, det lossnar från sömmarna. Men är du riktigt hår använder du lucitethår? Gud, jag kan inte använda syntethår. Det är riktigt. Det är ju bara. Ja, Kina-hår. Kina-hår? Ja, men det är ju kineser som har klippt av håret så bleker de det. De som klipper av den, de får typ 3 kronor. För, alltså för en... Nej. Jo. Alltså de får jättelite.